Startbilen rullar för start i lopp 8 om 5 minuter. I will tell you story if you die. I will tell your story and keep you alive the best I can. I will tell them to the children if we have some, if we have some. But I've always felt the feeling we would die young. Some die young. Some. Startbilen rullar för en provstart om en minut. 45 sekunder. Tio sekunder. 15 sekunder. 100 kvar. Då var det väg i kvällens åttonde lopp. Utifrån laddas 7 Odelia CG som tar hand om täten med 8 Vechingen Molly på utsidan som tredje 6 Gylden Tor. Lucka till 4 Pivläsen, 1 K Victor, där finns 3 OK Livia. Vi har haft markförlust för 2 Hera VJ. Det är läget här ur första sväng i täten, 7 Odelia CG. Följd i rygget av 8 Vechingen Molly, sedan har vi 6 Gylden Tor som tredje. Strax upp för att passera 500 meter, vi har stor lucka ner till fjärdesten som är 4 Pivläsen. 500 meter, 1.29,6. Ytterligare lucka sedan till 1 K Victor. Där finns också nummer 3 OK Livia och 2 Hera VJ. ...1400 meter återstår. Där framme i täten 7 Odelia CG. Leder med nummer 8 Vechingen Molly i ryggen som tredje 6 Gylden Tor. På väg att närma sig den här tätt trion då och även nummer 4 Pybläsen. Ur svängen strax upp till varvpassering med nummer 7 Odelia CG till 1000 meter på 1.32,0.
i rygg på ledaren med rundan hem. Där är 8 Vechinge Molly. Sedan följer som etta i andra spår nu nummer 6 Gylden Tor. Med som fjärde 4 Pybläsen, lucka till 1 Koa Viktor. Har de här ute på slutrundan då med nummer 6 Gylden Tor, snett utvändigt om ledande nummer 7 Odelia CG. Som leder här ut på den sista bortre långsidan i rygg på ledaren följer 8 Vechinge Molly. Med som tvåa i andra spår 4 Pybläsen. Dryga 600 meter kvar till mål. 7 Odelia CG, 6 Gylden Tor. Med 8 Vechinge Molly bakom som tredje. Det är läget här när vi ska in i den sista svängen. 7 Odelia CG. Med nummer 6 Gylden Tor på utsidan. Då är det 6 Gylden Tor som lägger in överväxeln och är på väg att över täten. 6 Gylden Tor rycker ifrån. Där bakom följer nu nummer 8 Vechinge Molly som är uppe som andra. Men det är klart grepp vid upploppets början för 6 Gylden Tor som har 150 meter kvar. Vi har nummer 8 Vechinge Molly som har arbetat upp som andra. Men det är 100 meter kvar för Björn Steinseth tillsammans med favoriten nummer 6 Gylden Tor. Resultat från lopp 8 där seg nummer 6 Gylden Tor tränade körd av Björn Steinseth, ägd av stall Halvdan Svarte Norge, uppförd av Knut Håkenstad i Norge. Segertiden 1:31,7. 2 var nummer 8 Vechinge Molly och 3 nummer 1 K. Viktor. Björn Steinseth vinner med Gylden Tor. Det var första segern faktiskt i karriären för Gylden Tor. Det kan man inte tro när man ser hästen uppträda på det där viset. Björn, ska bara dra på den där mikrofonen till dig också. Grattis! Tusen tack! Jo, jag sa det. Man kan inte tro att det är första segern när man ser honom på tävlingsbanan. Nej, han har väl varit nära på flera gånger, men mött någon som har varit lite för god och haft lite utur och fejlat väl kanske bort en när seger här. Näst sist, så nej, det är en god häst i grundlaget sitt. Ja, vad känner du att det finns för kunnande och kapacitet i honom? Nej, det är ju fina gener i han och mora var väl lite sent ute, så jag har stort hopp om att det är en häst som kommer att utveckla sig väldigt. Loppet så. Idag, satt du bara och tog det lugnt liksom och tänkte att jag lägger in överväxeln när jag behöver? Ja, jag följde väl på förhållande att hvis jag kört i trav så skulle jag ha den bästa hästen och det stämte ju. Hur säker var du på det? Jag var väldigt säker. Du var det. Jag tänkte på det 350 kvar, då såg det liksom ut som men nu får han springa lite. Ja då, och det som är desto artigare är att det är fantastiskt flotta ägare på hästen och de är med här idag, så de har testat hos mig i många år, men detta är den första segern, så därför så betyder det extra mycket. Jag förstår det. Mm. Det är ju viktigt det där. Ja, det är väldigt viktigt och det är fantastiskt flotta lojala hästägare som har varit tålmodiga mot mig i många år och idag fick de sin första seger. Då blir man lite extra glad. Ja, jag syns det blir en flott tur hem. Det är bra. Kör försiktigt hem, Björn, och grattis. Tusen tack.
Och till segern alltså med Gylden Tor som vinner det näst sista loppet här idag.